helvete gör du? Vad fan gör ni där inne i mörkret? Oh. Thomas skulle visa mig en sak. Ja, visst, det tror jag säkert. Vilken jävla natt! För det pio, pio, pio! Jävla dåre! Ja. Så. Är du ensam? Nej, alla mina polare är här. Klart jag är ensam. Vad ska du? Ut på däck, det här är ju för sekt. Jag vill inte att du ska vara arg på mig. Jag vill inte det. Nej då. Jag vill inte att du ska vara arg på mig. Jävla gubbjävel! Jag kommer att återkomma om det här. Men Mona ska hjälpa mig med katalogen. Nej, Mona ska svara i telefon. Ska hon inte stå i skambron också? Med en sån här dumstrup på huvudet. Du har ditt kontor där. Ja, men du har ju båtar i Göteborg som du kan vara på. Ja, men där är ju inte du ombord, lille solstrålen. Det säger jag. Men vem? Vad är han? Jag har alltid tyckt att du är så väldigt sexig. Men vad är det med dig? Ta med jordnötter. Jävla klantarsel. Får du ta dig ifrån mig? Jävla kärring. Sluta Carl. Sluta säger han. Är inte riktigt klok. En kvinna, en gravid kvinna. Kan du hålla käften och höra vad jag säger? Och varför detta hemlighetsmakeri i det här sketvädret? Hor och snuske var det. Va? Först Tony och så Göran och så du. Din jävla... Jättebra. Får ett svar. Äntligen ett svar. Ja, men ni arbetar väl inte hela tiden? Jo, faktiskt. Det är bäst ekonomi att göra så. Vi har lagt schemat så att man arbetar och sover. Ja, mera finns det inte tid till. De saknar ju helt takt och ton. Dildo! Dildo? Kapten Jansson! Hallå! Det skulle väl möjligtvis vara i dig, Bengtsson. Hallå! Vad var det? En svart kille. Nej, jag känner ingen neger. Håll ögonen öppna då. Var det din idé det här? Va? Det var det säkert. Ni är likadana allihopa. Vad är du på med? Ni kommer hit och tror att ni kan bete er hur som helst. Ni borde skickas tillbaka till djungeln. Nu får du vara nog! Wow, så! Så det var en muta i alla fall. Oj, levande dörrstopp. Jag var det nog mer. Då får du be mig snäll. Vad i helvete håller du på med? Nu ska vi se vad tomten har i käcken. Hon kör oss i botten och du sitter och applåderar som en annan idiot. Du talar inte till mig i den tonen. Vad är det så roligt? Ja, men det var väl du själva fan. Jag hör dig, ser du? Hej! Men fan! Nej, men...
Hallå? Vad glor du på? Vad helvete gör du? Jag vet faktiskt inte. Ska ni adoptera den där inställsamma idioten? Hej, hej. Idiot. Ja, vi knarkar allihopa. Brukar ta en sil då och då mellan beställningarna. Ibland så undrar jag om du är riktigt frisk i huvudet. Får man vara med och leka med sina bröder? Han är ju totalt sanslöst. Jaha! Ja, jag har varit med förr. Där då? Agom rövsningsar! Så det var din förtjänst, nu får du väl ändå sluta. Ja, det hoppas jag. Jag fattar ju att det inte är ditt fel, men det är ett skitkonstigt beslut. Nu får du ju mer tid till dina snuskiga vattenlekar! Kan du sluta hoppa på den där löjliga maskinen? Nej, vet du vad. Du är inte klok! Men vad ska vi göra då? Men vi måste flytta på den! Men vart då? Du är en riktig feging! En riktig usling, en inkrygg! Bahamas.